Nej, nej, den håller för död. Jag tappar luft. Jag halverar. Han är inne i banan, så det är... Jävlar, kvar. Vänta bara. Den går så... Han är fit. Han går ner i vikt. Emil! Han går ner i vikt, han springer. Det är oerhört jämt mellan David och Ian. Och Ian slänger på skutten där i sin fina symbolväxt. Vi får se om David hänger på hur han försöker. Och längre bakom Johannes och Emil och Sara som kämpar på. Vet du David det är? Whoa.